Nej, men god dag! Nu vill jag att vi ska få någonting att smälla lite grann. Att göra egna Particle så och Partikeleffekter kan vara lite bökigt så jag tänker att vi kan använda en som redan är färdig helt enkelt. Så om ni kommer ihåg så gjorde vi ju tidigare ett spel där vi kan gå runt och skjuta på bollar som dyker upp. I det exemplet så vill jag lägga på att bollarna försvinner med en smäll. Hoppar in i Unity så kan jag visa lite grann vad jag menar. Vi har ju vårat spel. Ser ut på det här sättet. Jag kan skjuta grejer och jag kan skjuta på bollar också. Och då försvinner bollarna helt enkelt. Jag vill att det ska smälla lite grann när bollarna försvinner. Så det vi gör är att gå in under Asset Import Package och Custom Package. Jag väljer eh, bland mina Unity assets en sak som heter Particle Effects. Så bland alla olika Unity assets som finns att ladda ner så finns det en som heter just Particle Effects. Vi öppnar den där. Här finns det då alla olika material och alla olika prefabs som har med alla dessa partikeleffekter att göra. Vi importerar alltihopa. Sådär, jag har nu fått en ny mapp här som heter Particle Effects. I Particle Effects finns Prefabs till alla olika partikeleffekter som vi har här. Om vi tittar på exempelvis partikeleffekten Dust Storm så ser vi att den här partikeleffekten består av alla de här olika sakerna. När Närmare bestämt så vill jag titta på ett som heter Explosion. Och här ser vi då att partikelsystemet som vi använder oss av är ganska många olika partikelsystem. Jag tänkte vi skulle ta och använda det här partikelsystemet, eller rättare sagt den här partikeleffekten eftersom det är många stycken. Vi kan väl ta och se hur det där funkar. Var har vi våran player? Player tittar ditåt. Vi kan väl ta och placera en explosion framför våran player och trycka på play-knappen. Han vi knappt att se någonting. Eh, tar och eh, kör det där igen. Pang sa det, eller pang lät det i alla fall. så... Där har vi ett partikelsystem som funkar ganska nice tycker jag. Vi skulle kunna ta och spela det här när vi är i spelläge för att se en lite bättre vy på hur det här smäller. Jag tycker att den där effekten vill jag använda mig av. Så hur gör vi då det där? Ja, vi har ju dragit in våran explosion i våran scen och jag vill nu placera explosionen på ett visst specifikt ställe. Och stället ska ju vara där vår Enemy är, jag tar bort den så länge mitt partikelsystem därifrån därför att jag har ju den som är en Prefab och den Prefaben vill jag kunna använda. Jag tar och öppnar min Enemy Controller. Enemy controller var ju den som hade hand om min Enemy. Och utöver det som vi har gjort alldeles tidigare så vill jag då dra in en explosion och instansiera på den här platsen när någonting har träffat mig. Jag skapar mig en publik variabel och den publika variabeln ska ju vara till ett game och gameobjektet som jag vill använda mig av är en explosion så vi kallar den för Explosion helt enkelt. Så när vi då har kommit till ON-trigger-enter så vet vi det att nu har vi träffat någonting. Eller att sagt, vi har blivit träffade. Så vi vill lägga till poäng och sådana här grejer. Det här är ju rätt ställe att skapa oss en instans av den här explosionen. Vi är i Enemy Controller och i Enemy Controllern så befinner sig varje Enemy på en viss position med en viss rotation. Och det är på den platsen i världen som jag vill instansiera min explosion. Så det vi tar och gör är helt enkelt att vi säger Instantiate. Vad vill vi instansera? Jo, vill vi, vi vill ju instansera våran explosion och den vill vi instansera på Transform position med transform.rotation, det vill säga på den platsen där vi är helt enkelt just nu. Vi sparar det där och hoppar till Unity. Min Enemy. Enemy, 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 Prefab. Där har vi min Enemy. Min Enemy ska ju få en explosion kopplad till sig. Så hur gör vi det? Ja, vi har ju våra partikeleffekter. Vi har en massa Prefabs. Bland alla Prefabs finns en explosion som vi drar in och helt enkelt släpper på den där. Så nu har vi kopplat ihop våran explosion och vi kan väl ta och koppla ihop våran Game Controller också. Nej förresten, det behövs inte. Så vi sparar och testar vad det är som har hänt nu. Vi tar Play Maximized och trycker på Play-knappen. Jag springer runt i spelet. Jag kan skjuta. Om jag vänder mig om så finns det mycket riktigt grejer här. När vi skjuter på en grej så exploderar de, men jag tycker nog att de där exploderar lite väl mycket. Jag kan då gå in under, om vi drar in en... Eh en prefab av typen Enemy och lägger en Enemy i scenen så ser jag nu att Enemy består av flera olika grejer. Bland annat så består den av en explosion. Jag skulle kunna gå in och ändra lite grann på den här explosionen för att minska till exempel kraften som den spränger med. Och hur mycket Multiplier ska vara. Låt oss säga att vi drar ner effekten till kanske 5 med en Multiplier på 0,2 exempelvis. Någonting lite mindre i alla fall. Så hoppar vi tillbaka och testar. Tar bort våran. Enemy och så kör vi igång spelet igen. Se om vi har minskat ner effekten en aning på explosionerna. Sådär, ja, nu smäller det lite mer som jag tänkt mig. Vi ser här att när vi skjuter på en kula så är det flera olika saker som händer. Dels så kommer den här ljusbågen, det kommer en liten tryckvåg och det kommer några olika typer av rök. Och anledningen till det är helt enkelt att vi har på vårat eh, explosionspartikelfilter eller på våran explosionspartikeleffekt så har vi ganska många små komponenter som liksom ingår och eh, tillsammans så gör de här att det helt enkelt ser ganska bra ut så nu kan vi skjuta fiender och eh, när fienden exploderar så har vi utöver att räkna poäng och så vidare så har vi lagt en partikeleffekt på det där som gör att det hela smäller till en aning och då smäller det till på den positionen där våran enemy befann sig så att utgå ifrån de här unity med partiklar är det tämligen enkelt att lägga på partikeleffekter på saker och ting för att definitivt förhöja upplevelsen av spelet så på det där på det här lilla sättet så kan vi instansiera en prefab i form av en explosion på den platsen där en fiende befann sig. helt enkelt. Så!